Och välkomna till 5 minuter medeltid. Idag så är ju inte jag i Lödöse då, utan jag är i den medeltida katedralen i Edsleskog. För vi är nämligen iväg på utgrävning där. Edsleskog, det ligger i Dalsland. Och här håller vi alltså på att gräva fram delar utav en kyrka från början utav 1200-talet, som är någonting så fantastiskt som en kyrka av tegel. Kanske till och med den absolut äldsta kyrkan av tegel i Sverige, åtminstone som man har hittat. Och här har vi då också hittat såklart en massa föremål under utgrävningen. Och ett av de här föremålen består egentligen av flera olika föremål. Det är nämligen 10 stycken radbandspärlor. Och radband var ju någonting som användes för att hålla koll på hur många böner man hade bett. Så det ser ju ut som ett halsband, men varje pärla liksom representerade en bön. Och det var ju så här då att man skulle be 10 stycken Ave Maria och en Fader vår. Och det roliga med de här pärlorna är att de är i olika material och olika färg. Så man kan säkert tänka sig att de då representerade olika böner. Olika sådana här radband kan ju se ut på olika sätt, lite grann beroende på vilken typ av liksom radda av böner man vill be helt enkelt. Men de här fina små pärlorna, de hittades här precis där jag sitter för en liten stund sedan bara. I korsarmen här i den här katedralen här i Edsleskog. Så någon måste ha dragit sönder sitt radband, kanske när de var här för att be. Man kan ju enkelt laga ett radband såklart. Men här uppenbarligen så har den här personen då haft oturen att de här radbandspärlorna har försvunnit ner, kanske genom golvspringor eller så. Det var ju så här att alla skulle ju be. Och även om du inte kom iväg till kyrkan på liksom olika helgdagar och sånt där, eller bara vanliga vardagar, så var det så att då skulle du hemma på din kammare be 30 stycken Fader vår och 30 stycken Ave Maria sittandes på knä innan du liksom begav dig ut på morgonen, och samma sak på kvällen sen när du kom hem. Så att det här var någonting som alla behövde. Och sen var det ju så att om du begick någon synd eller något brott, någon dumhet av något slag, så var det ju dessutom så att då när du gick och biktade dig för prästen, berättade vad du hade hittat på för dumheter, då var det ju också så att som straff, det vanligaste straffet, det var ju att man skulle be böner. Så då kanske du fick som botgöring att du skulle be då 500 Fader vår och 500 Ave Maria. Och det är klart som 17 att villar du bort dig, ja men då kanske du får börja om från början. Det vill man väl inte. Så att givetvis är det kanske lite nödvändigt att ha ett sånt här radband. Och dessutom om du har ditt radband hängandes i ditt bälte. Det ser ju lite snyggt ut till att börja med. Och dessutom så visar det att du är en from person. Och det var ju någonting väldigt positivt på medeltiden. Att liksom då var man en god person om man var from. Radband, det kan vara gjort av alla möjliga material. Det kan vara trä, det kan vara sten av olika slag. Bärnsten om man ville ha det lite fint. Det fanns ju till och med sådana, alltså, drottningar och kungar som hade liksom radbandspärlor av guld till exempel. Ja, faktum är att i Lödöse så har vi en radbandspärla utav glas. De här då, de verkar ju vara av trä och av ben och av, ser ut som sådana fossiliserat kol, gagat ser det ut som. Så att det verkar vara lite olika i samma radband här faktiskt. Men de är precis samma form och lika stora. Men det, som sagt, det fanns väldigt mycket olika, och i vissa tider var det dessutom lite poppis att ha sitt radband hängande som halsen. Så då kan man säga att det var som en, ja men också som ett halsband egentligen också då. Men annars så ser man ofta på bilder från medeltiden att folk har sina radband hängandes, både män och kvinnor, i bältet.